tror du inte? Silikon från i måndags som var den internationella kvinnodagen. Och du som är känslig, det förekommer ikväll en del starka scener. I kvällens Silikon ska vi hem till Playboyen Svante Tegnér. Vi snackar om aborter. Vi prövar på den jamaikanska machomannen. Det blir tantprat över en Baileys. Vi går på maskörskola. Vi sitter tätt intill Peter Siepen. Och vi tar reda på vad som finns i vårt smink. Och välkommen till Silikon. Ulrika, vad håller du på med? Jag firar. Firar vad då? Internationella kvinnodagen. Ah, kom igen. Hur firar man den? Så här kanske. Nej. Hör. Alltså det finns 365 dagar på ett år. Ska jag synas en av dem? Det är för lite. Jag säger, lägg ner kvinnodagen. Gör om alla dagar till kvinnodagar. Uh-huh. Mansdagar också kanske. Lever mannen ikväll? Ja, apropå män, vi ska hämta en av Sveriges mest intressanta män. Han pekades ut som prinsessan Victorias pojkvän. Och nu är han tillsammans med silikondrottningen Katarina Hardenborg. Nu kan vi fira! Ja!